Samtidigt som jag håller på att sminka mig här så lägger jag undan smink som jag använder för att göra liksom en hel enkel vardagssminkning. För att jag tänkte att det som är kvar efter det ska jag packa ner så att det är gjort. Jag har min tröja här inne för den var fortfarande blöt. Så det låter ganska mycket. Men jag har samlat ihop en hel hög här på allt det som jag använder. Så det ska jag ha kvar. Men sen resten tänker jag att jag ska packa ner. Jag har redan påbörjat en låda här. Men jag och Selve ska bara gå en snabbis till affären och köpa lunch. Vi ska testa en ny Cola Zero. Zero smak. K-Wave. Är det K-pop? Cola. Kanske det ska vara något. Något smått där. Ja, jag det tror det. Det skulle nog kunna se mer ut som typ thailändsk. Fast kanske inte thailändsk. Det luktar typ ingenting. Nej, det luktar. Jo, lite. Lite någonting annat än cola. Smakar du först? Ska jag smaka först? Jag har lite tandkräm i munnen fortfarande. Oj. Och den var söt. Äpple. Mm. Mm, äpple var det nog. Det stod ju inte. Men, jag vet inte, vad tyckte vi? Kolsyrat vatten. Ja, men man gömmer ju här så sättet. Det får man göra. Jag vill ju veta vad det är. Men du får ju googla. Jag tror det är äpple. Det smakar äpple. Men den var god. Ja. 8 av 10 skulle jag säga. Den smakar lite tandkräm, men... Ja, men det gör den inte. Nej. Det är jag som har borstat tänderna precis. Och den är typ pissgul. Veta. Nej. Mm. Nej men 8 av 10 skulle jag säga. Ja, den var god. Den var rätt fresh. Mm. Så jag behöver ta av mig den här igen och lägga den i torktumlar för den är fortfarande inte torr. Vi har ju så himla dålig luftcirkulation i lägenheten så det tar ju typ så här 3 dagar för kläder. Nu torrar jag efter att jag har hängt upp dem. Så den är fortfarande jätteblöt överallt. Vi får köra den lite mer i torktumlaren här. Nej, då gjorde jag fel. Så får ni leva med det här jättejobbiga ljudet och så ska jag packa ner lite i den här lådan. Här är helt tomt. Jag ska bara städa av den här sen för här är väldigt skitigt. Och allt fick plats i en flyttlåda så det är jätteskönt. Vi ska ta och bära ner lite flyttlådor till bilen. Vi kan inte ta allt för mycket för att imorgon så Sebbe ska ha bilen på förmiddagen för att han ska köra till jobbet och sånt. Och sen så kör han hem på lunchen och så fick vi nycklarna vid 2, vad det var. Besiktningen är vid 2, jag vet inte ja. Ja, det lär ju inte ta så lång tid. Nej, ja, och ja. Så vi kan liksom inte ha för mycket i bilen. Så det kan få plats typ så här 4 flyttlådor eller någonting. Men så att vi har burit ner det i alla fall. Och att det är gjort. Bättre än inget liksom. Det vet jag inte riktigt om du kan. Nej, det går. Jag tänker att jag har cykelstånd. Jag tyckte att jag bråkade. Det blev jättebra. Är du nervös? Flytten? Inför imorgon när vi ska säga nej. Jag är jättenervös. Jag hoppas bara att det är tillräckligt med bilen där för att vi har säkert.
Ja, men det borde det vara. Var det något mer man skulle ha? Och det stod bara det att man, om man kunde visa upp hemförsäkringen så får man nycklarna. Ja. Om man ville öppna en boom, det vill vi inte. Glöm inte kontakta Öresundskraft i god tid innan inflyttningen, men det har vi redan gjort ju. Ja. Ja, men då är det allt. Och vi har betalat hyran. Ja. Oh, jag är jättenervös. Förra veckan så gjorde jag faktiskt extra många matlådor. Så att jag inte behöver göra några idag. Som jag liksom frös in. Så det behöver jag plocka fram. Så att det kan få tina. Är detta kyckling? Så här är fem lådor nu och några ligger så här i påsar, men jag tänker att de får tina först innan jag lägger över det i matlåda. Nästa söndag så kommer jag behöva göra lite matlådor. Men då får du verkligen så här, alltså försöka göra grejer på det som finns i frysen och sånt. Så att vi kan bli av med så mycket som möjligt. Och jag ska även göra matlådorna till, alltså middagen. Nu. Men det är jätteenkelt. Vi ska ha tacosallad så jag ska bara steka vegofärs och köttfärs. Morgondagen är planerad i minsta lilla detalj så jag inte ska glömma något. Det är väldigt mycket på en och samma gång imorgon. Jag ska liksom spela in grejer till alla mina sociala medier och måste tänka på tusentals grejer på en och samma gång plus flytta på allting och såna här grejer så, och jag, alltså så här, jag är sämst på att göra mer än en sak och liksom så här fokusera och jag har jättesvårt för att så här, göra alla de här grejerna på en och samma gång så jag behöver verkligen vara jätteorganiserad så att jag faktiskt lyckas. Men förhoppningsvis så ska det gå jättebra imorgon nu när jag faktiskt har skrivit ner allting. Jag ska bara komma ihåg att ta med mig min almanacka. Men jag tänkte så här att jag ska ha min handväska imorgon. Så ska jag lägga ner kamera, min almanacka och lite så andra saker som jag kommer behöva. Så att jag har allting samlat och att jag har med mig det hela tiden. Kvällsmat nu, mina kära vänner. Det var när du körde av mitt år. Åh nej! Fick du tröjan? Ja. Oh my god. Tiden är svart. Ja.
vad gott! Jag har spelat lite för att jag känner att jag behöver så här, inte tänka på något. Men jag, alltså, jag är så dåligt humör, jag blir så jävla arg. Jag är jättearg fortfarande. Men jag är jättenervös inför imorgon och jättestressad inför allting och ja. Om jag ens sover en timme i natt så är det ett mirakel. Men jag har försökt förbereda så mycket som möjligt. Allting som jag har kunnat göra. Jag har skrivit ner allting som jag behöver göra. Jag har satt ut allt i hallen. Så mycket som får plats. Vi har burit ner grejer till bilen. Vi har fixat med allting vi behöver ha fixat inför imorgon. Ja, jag kan liksom inte... Jag kan inte göra mer. Men jag är bara så trött på kaoset som jag har levt i nu hur länge som helst. Och det är så jobbigt att flytta och jobbigt med förändring. Och att inte liksom så här kunna ha alla vanliga rutiner. Och inte kunna ha så här ordning på saker som jag vanligtvis har. Och ja... Jag hatar det och jag blir verkligen, väldigt instabil när mina rutiner inte är som de ska. Det är väldigt mycket nya grejer och saker som jag liksom inte kan kontrollera eller inte vet hur det ska bli liksom. Så väldigt mycket på en och samma gång. Förhoppningsvis så går allting bra imorgon och... Jag hoppas att jag hinner mycket imorgon. Jag hinner flytta på mycket saker och så här. Jag hoppas ju att jag ska kunna flytta på alla flyttlådor måndag, tisdag. Plus lite andra så här små grejer. Så att det är helt klart då. Det är min plan i alla fall. Jag hoppas att det går att genomföra. Och sen helgen efter, som jag sagt innan, så har vi ju hyrt en lastbil. Så vi kan flytta på alla våra möbler. Och det gör vi på en lördag. Och ja, det blir så här sista flyttlasset. Och efter det så är det inget mer att flytta på. Och vi kommer då flytta säng och allt sånt där. Så vi kommer sova första natten i lägenheten då också. Det som är kvar här i lägenheten är ju att jag ska måla. Och sen är flyttstädningen. Och sen så är allt klart här. Och ja, vi ska bara ha slutbesiktning. Lämna tillbaka nycklarna. Det ska bli så skönt att bara få det överstökat gjort. Och inte behöva tänka på den här lägenheten mer. Och sen allt fokus. På vårt nya hem. Men katterna känns ganska lugna och sånt här. Annars de andra gångerna vi har flyttat så har de varit ganska oroliga och sånt här. Men det känns som de nu har de flyttat så många gånger så de är liksom vana och de vet vad som ska hända. Vi ska ha dem i köket på flyttdagen. Så får de vara där inne med alla sina grejer. Tills vi har tömt hela den här lägenheten. Och sen så ska vi flytta över dem till nya stället. Så att vi tar dem sist. Självklart så tog batteriet slut mitt i allting, ni vet. Jag har ju så här världens otur också så här. Allting ska ju verkligen hända på tillfällen där det absolut inte borde hända. Mitt ena batteri är ju totalt fuckat. Nu funkar typ inte. Det går inte ens att ladda upp det. Så nu har jag ju typ bara ett fungerande batteri. Och den här kameran, alltså batteriet tar slut så snabbt. Det är alltså så här, sen är batteriet slut. Självklart så gick det inte att köpa några sådana här batterier till den här kameran. Inom fysisk butik så måste ju beställa och det tar ju lite tid. Och det är också en utgift som jag egentligen inte har råd med. Men vad var det jag sa? Just det, katterna. Ja.
Skitsamma. Jag kommer inte ens ihåg vad jag har berättat och inte berättat. Vi skiter i det. Men summan av kardemumman. Imorgon så får vi nycklarna. Och ni kommer få se vår nya lägenhet i nästa vlogg. Så den vill ni inte missa. För jag lovar, ni vill se lägenheten. Det vill ni. Och det vill jag också. För jag glömde bort hur den ser ut. Alltså jag vill aldrig flytta igen efter det här. Så det är verkligen en av de värsta grejerna jag vet. Det suger så jävla mycket också. För att jag tyckte ändå att jag hade fått så här ganska... Alltså jag hade verkligen fått in bra rutin. Och jag kände att jag liksom så här ändå hade hittat många grejer som så här hjälper mig i vardagen. Och får den att gå ihop och så här. Och kände ändå att jag var på ett bra spår och så här. Ja, att jag har mått mycket bättre och liknande. Men sen så, ja, blev det som det blev med den här lägenheten. Allting har bara gått ut för. Och sen så bestämde vi oss för vi skulle flytta och allting. Och så, alltså så här, de senaste månaderna. Alltså jag har mått så jävla dåligt. Jag tror fan att jag är deprimerad på riktigt. Alltså, det går liksom inte över. Och jag, ja, alltså jag är så trött och utmattad och... Orkar ingenting och ingenting är kul och allting bara suger. Jag är ganska säker på att det beror på att liksom så här alla mina rutiner bara så här totalt inte har gått att följa och inte alls har gått att genomföra. Och det är inte bra för mig. Jag längtar bara så himla mycket till allt det här är över. För jag mår verkligen inte bra. Och jag vill bara så här återgå till mitt vardagliga liv och liksom... Gör allting som jag gör. Jag är så trött på att vara trött. Så jag vill flytta, få i ordning på allting. Och sen bara ha en jättebra sommar. För jag ser fram emot sommaren så himla mycket. Vi kommer liksom bo på den finaste platsen någonsin. Jag kommer kunna åka till stranden. Jag kommer kunna äta frukost ute i en fin park. Jag kommer kunna ta och äta min lunch utomhus. Jag kommer kunna... Umgås med katterna på balkongen. Alltså det är så mycket roliga saker att se fram emot. Och jag ser fram emot jättemycket. Men jag känner bara att jag måste få ordning och reda på mitt vardagsliv. För att jag är så trött på det här kaoset som typ hela det här året har varit. Jag har också så många liksom idéer och grejer så här jobbmässigt som jag vill göra. Och som jag vill genomföra. Och jag har jättemånga roliga idéer. Men jag kan inte genomföra det för att jag... Liksom så här, jag klarar inte av att göra någonting för jag är så jävla stressad och utmattad och jag orkar inte göra någonting. Och jag vill liksom göra det, jag är taggad på att göra det, jag vill genomföra det men det går liksom inte. Så jag vill bara så här, som sagt, jag vill bara få ordning på vardagslivet så att allt annat liksom kan bli bra igen. Men den jobbigaste dagen är typ idag. För att så här, behöva gå runt och oroa mig för hur... Lägenheten kommer vara imorgon. Och sen imorgon när jag sätter så kommer det bara så här successivt bli bättre. För att då blir det mindre så här helt nya grejer hela tiden. Och jag är så taggad på att se lägenheten. Jag är det. Jag vill inget annat. Men vi ses i nästa vlogg. Den kommer bli kul. Jag lovar. Hejdå.